Den omedelbara känslan man fick, det var ganska överraskande eftersom generaladvokaten hade tagit en annan ställning. Så därför var vi ganska överrumplade när domen kom och lite förvirrade kan man säga. Kommer det här att slå undan benen för den svenska modellen tror du? Ja, en del påstår ju det som vill dra åt det hållet. Vår analys är att om regeringen agerar på rätt sätt och gör de nödvändiga insatser som bland annat fackföreningsrörelsen, LO och TCO tillsammans har pekat på, så kan vi rädda den svenska modellen och även fortsättningsvis se till att de som jobbar i Sverige jobbar under svenska villkor. Kommer vi få en lönedumpning i Sverige? Inte om det är så att regeringen gör det de ska. Att man ser över Lex Britannia på nödvändigt sätt. Att man ser över utstationeringslagen och ser till att det är kollektivavtal som gäller. Och inte faller tillbaka på lag som domstolens tolkning är. I ett sådant läge då kan svenska fackföreningar hävda svensk kollektivavtal för arbete i Sverige. Och då har vi också svensk lön och då har vi skyddat oss för lönedumpning. Så regeringen har ett jättestort ansvar just nu att se till att man räddar hem det här. Littorin har ju varit tydlig på att han står för den svenska modellen. Nu har han chansen att bekänna färg fullt ut.